businesskampanj. Ni vet ju sedan way back att World Design är en av mina absoluta favoriter när det kommer till inredning. Framförallt deras belysning. Vårt hem är ju fullt av World Design belysning. Och jag har en fantastisk nyhet och det är att de har en belysningskampanj med upp till 30% rabatt på utvalda produkter. Och jag kommer visa mina favoriter som finns hemma hos oss och även några favoriter som vi har valt till vår nya lägenhet. Men innan vi börjar så vill jag också säga att jag har ju en rabattkod. Vans10 ger 10% rabatt på allting hos World Design förutom Matteos om ni handlar för över 1500 kronor. Den här lampan inför menu är våran mysbelysningslampa, framförallt på kvällarna. Och det bästa av allt är att den är dimbar, så att jag börjar alltid ha en ganska hög belysning och sen ju ser man vill ha det så drar man bara ner den och dimmar den. Så snygg och så mysig. Den här fina och gulliga lampan heter Torso och det är faktiskt på 30% rabatt så passar verkligen på. Den här funkar så himla bra i vardagsrum, arbetsrum eller i sovrum och det bästa av allt, det här är tech. Eller så är jag som är gammal. Man bara touchar här under så tänds den. Sen kan man toucha hur mycket man vill beroende på hur ljust man vill ha den. Så på kvällarna kan man välja även här mysfaktor om man vill ha väldigt mycket ljus eller om man vill ha dämpat ljus. Nu undrar ni så här, varför står hon på en pall på det här viset? Och det är ju inte bara för att jag är kört. Utan det är för att jag vill visa er den här lampan som vi kommer troligtvis ha i barnens rum i nya lägenheten. Enkel, stilren och så fin. Det var några utav mina favoriter ifrån Royal Designs belysningskampanj. Och glöm inte, det är upp till 30% rabatt. Glöm inte heller min rabattkod Vanessa10 som ger 10% rabatt på hela deras sortiment förutom Matteos om ni handlar för 1500 kronor och uppåt. Puss! Ni får inte missa veckans avsnitt med mig och Stels. Vi är äntligen i samma studio. Och då vet ni, då bjussas det på skratt.